Stand-up-komikern Johan Glans är aktuell med och tokhyllad för sin senaste show, World Tour of Scandinavia. Skandinavien. Förlåt, jag försökte låta lite sådär. Nej, men så är det. World Tour of Scandinavien. Ja, förlåt. Jag sa fel. Det är så det är. Välkommen hit. Tack så mycket. Men så himla, jag fick det inte att låta mycket häftigare än vad det är. För att vad jag förstår av alla de som har sett, jag är tyvärr inte en av dem, så är det en fantastiskt hyllad föreställning. Jo, det har gått skitbra. Det har gått väldigt bra. Ja. Grattis. Ja, tack så mycket. Och jag är mitt uppe i det, så att jag var i Norrköping igår och ska till Umeå. Nej, förlåt, Luleå på onsdag och så att jag reser runt. Mm. Jag är lite jetlaggad så här att jag vet inte. Vad tror du det är i dessa 90 minuter som skapat denna succé? Det var en bra fråga. Det är alltid svårt för mig att analysera det själv. Jag gör sånt som jag verkligen tycker är roligt själv. Alltså som jag själv fnissar när jag kommer på. Och sen så tror jag har sån tur så att folk har rätt samma humor som jag har ofta. Förlåt, så det brukar bli kul. Men ja. Det var en väldigt enkel förklaring. Det känns som att jag skulle kunna gå hem och försöka förnula på det här. Men jag köper den. Mm. Och får jag bara fortsätta på den andra frågan här. Så, nu när du har den här enorma hyllningen och folk rusar och köper dina biljetter. Hur känns det att komma till en stad och veta att nu förväntar sig de en hel del av mig? Ja, men det känns mycket, mycket bättre än om det skulle vara tvärtom. För att jag sålde rätt många biljetter innan premiären. Och är det då så att folk, att det sprider sig att det är skit, då är det rätt tungt att gå dit och göra det. Så att nu har man ju bara medvind, nu är det bara liksom kul. Så det är en positiv press. Nu backar jag bandet lite grann. Kan inte du förklara upplägget med den här turnén som ju inte alls bara är i Sverige, utan den har spridit sig över hela Norden, vad jag förstår. Ja, nu har jag avverkat den svåra delen. För att jag hade i september så hade jag premiär i Oslo. Mm. Och sen så var jag i Finland och Danmark och på Island och gjorde föreställningen. Och så, min tanke var liksom att jag tänkte att det kommer säkert gå så dåligt utomlands. Så kommer jag ha en massa roliga grejer att prata om när jag kommer tillbaka till Sverige sen. Jag kan berätta hur dåligt det har gått. Men sen gick det fan i mig rätt bra utomlands ändå. Så att jag hade lite otur där. Men hur funkar det liksom när du kommer och med din svenska humor och dina svenska erfarenheter och framförallt ditt svenska språk till de här olika länderna? Ja, det är väldigt olika. I Finland går det ju skitbra, för att där är det är finlandssvenskar som kommer allihopa. Så att de svenska är ju deras modersmål. I Danmark får man prata mycket långsamt och blanda svenska och engelska. Jag var med i dansk tv, då fick jag köra bara på engelska. De ville att jag skulle... De tyckte att jag pratade otydligt, ska de säga. Det är roligt. Ja, det är verkligen ironi när en dansk säger att du pratar lite otydligt, tycker jag. Och sen var jag i Island, det var det ju bara engelska som gällde. Då fick jag översätta allting till engelska. Men där är jag lite nyfiken, om vi stoppar i Island eller blir på engelska. För att, vi känner ju dig sedan 20 år tillbaka. Du är liksom nästan en brorsa till oss numera. Men... Jag vet hur det börjar hända. Alltså det är inte klokt, jag började med stand-up när jag var 20. Jag vet. Nu är jag 38, så jag har hållit på 18 år. Och nu kommer det fram vuxna människor till mig och säger: jag har växt upp med din humor. Jag bara, i helvete, vad menar du? Jag är en ung man. Men det är sant. Jämfört med oss är du ung. Men vad jag vill komma fram till är nyfiken på hur blir Johan Glans på engelska? Yeah, he becomes like this. This is me. Hello, my name is Johan. Very nice to be here. I woke up this morning and I had a cup of coffee. Det låter så här, och det går rätt bra alltså. Gud, vad roligt. Du lät precis som att du pratade svenska fast på engelska. Yeah. Du har du pratar typ skånska. No, I don't think so. I think this is very this is actually an Oxford accent. This is the Svennish way of speaking English. Varför valde du det här liksom ganska enkla svengelska sättet? Jag var uppträdd. De som såg mig där, de sa att min svenska blev sämre efterhand som liksom timmen gick. För jag märkte att det spelar ingen roll om man pratar med accent. Mm. Det är ju fint att man visar var man kommer ifrån. Och islänningarna, engelska är inte deras första språk heller. Så att... Men har vi någonting gemensamt humormässigt? Alltså, ja, väldigt mycket. Länderna, ja, väldigt mycket. Det är... Jag vill lite säga ironisk humor, lite
lite, i Finland har de lite hårdare humor, sa de själva. De tyckte jag var lite för snäll. De hade gärna velat ha lite mer... Lite mer... Ja, men lite mer underbälte, lite mer, kom igen. Okej, okay, underbältet. Liksom, nej, men lite, ja, att jag skulle vara lite råare liksom. Så jag ska försöka. Och lägger sig i Danmark, är de rätt tuffa också. Men annars är det är väldigt likt, måste jag säga. Om man väl kommer över språkbarriären så är det... Vi är ju för fan likadana. Jag kokar soppa på en spik. Jag säger att jag vill göra en världsturné. Och så tycker jag inte om att resa. Jag hatar att resa, så jag tog de länderna som ligger närmast. World Tour of Skåne, World Tour of Skandinavien. Mm. Kanske Europa nästa gång. Ja, World Tour of the World är kanske nästa steg. För komikern Johan Glans, och jag satt här och luskade lite innan vi satte igång det här samtalet, för jag är ju nyfiken på Johan. Jag är ju en av dem som kunde gå fram och säga att jag har vuxit upp med dig under de här 20 åren. Så är det faktiskt. Så. Ja, och jag känner ju dig som person i tv och komiker, men jag är väldigt nyfiken på vem du är vid sidan av. Vad kan du berätta där som du... Du får fråga en konkret fråga, för annars... Ja. Hur ser du ut när du blir arg på riktigt hemma? Då blir jag blir så här sur, kort, butter. Jag tycker själv, ibland har folk svårt att fatta att jag är arg. När jag är riktigt arg, för att jag blir väldigt sådär rolig egentligen. för att, ja, men du vet, man blir sådär bitsk och satirisk och liksom formulerar sig väldigt vast. Och så tycker folk, fan, nu är han igång, nu är det roligt. Nej, vad värdelöst att bli arg. Sen kokar jag vrede, men liksom, det är ingen som fattar när jag är arg. Hur ser din fru på det? Jo, men hon förstår ju mig. Det vore ju hemskt annars. Hur mycket använder du dig av det som händer? Alltså, när du gör dina begrupp, dina shower, är det liksom din fru och dina barn som får åka på World Tour? Eller är det... Jag pratar om dem, men jag är så där väldigt försiktig med att säga någonting som jag känner att någon annan skulle vara obekväm med att höra. Det är likadant att jag pratar så här om mamma och pappa och sånt där. Men det är ju inte riktigt... Alltså, det är inget som skulle vara jobbigt för dem att... behöva träffa sina kompisar sen och höra. Det är mer liksom begreppet mamma, pappa, barn och fru i största allmänhet jag vill åt. Så liksom, mina föräldrar är säkert rätt lika era föräldrar på de mest grundläggande mamma och pappa-sätten. Liksom. Mm. Nu vet vi lite hur du blir arg. Du blir ännu roligare än du är i vanliga fall. Men vad blir du arg på? Ja, jag har ju väldigt lång stubin. Men jag blir arg på folk som är... Ja, men för folk som öppnar mig och var otrevliga, då brukar jag bli sådär. Om någon säger till mig på stan att jag står för nära bakom dem när de står vid bankomaten eller sånt. Då blir jag sur. Varför då? Nej, men folk som tar sig... Ja. Nej, men vad fan, jag tycker jag försöker vara trevlig. Jag stod bakom en människa i kön till bankomaten och så bara tryckte han bak mig plötsligt. Stå bakom strecket. Då blev jag pissed off. Oj! Pissed off! Jag är pissed off. Ja. Det är inte bra att min vrede kommer fram på måndag morgonen i tv. Det var inte riktigt meningen. Fast man vill ju ha den också. Vi liksom har ju levt med dig så länge nu. Mm. Och man kan leva med dig på World Tour of Scandinavian. Extra föreställningar har förstått. Ja, nästan överallt. Ja. Och så det är dubbla 90-minuters föreställningar i alla städer. Bra, men du är rustad fysiskt. Ja, precis. Ta hand om mig. Det kommer hålla på ett bra tag också. Du märker att jag kommer sitta en timme till eller något sånt. Ja, verkligen. Ja. Ni fann varandra. Ja, ni får komma ut i fikarummet här. Det finns många likheter mellan er faktiskt. Lycka till. Ja, trevligt. Mm. Det är jag som ska säga tack så mycket till dig. Ja.